Jag vaknade och gick upp, så jag kunde inte somna bara för det, men nu är jag nog på G. Börja starkt. Men jag ser ändå. Jag räknar varje sjunde vår och svävar i en guldträdgård. Jag har suttit här ett tag. Sommarnatt blev sommardag. Jag ville aktivera min tro. Jag ville höra gräset gro. För hela ja, men det blir nog bara detta. Åh! Nej, nej, nej. Ja, men det blir fint. Jag fixar detta. Take me to the sky, just take me to the blue before I start to collide. Get me a parachute, take me to all aboard. Healing.
We'll be right back.
Swing! Träffad? Jaha. Att jag blev, ja. Bra. Still har han helt, armarna har han en del. Så ont. Aj. Skyddar de vitalorgan. Armar och ben kändes det som. Ja, det ser ut som det. Fan, ont igen. Var det många som träffade dem? Nej, det var, kändes som det var många. Ja, vi hade bara 5 kulor ju. Ja. Nu kommer en färg. Stor, stark och sexy. Jag önskar att jag var stor, stark och sexy. En riktig karakar. Men jag växte när hon tittade på mig. Så där jag blev stor, stark och sexy. Till både kropp och själ. Hennes ögon sa att känslorna det fanns. Och händer kände fanns hos mig någonstans. Smickrad och glad såg jag klar på samma gång. Att äkta skönhet kommer inifrån. Jag blev knockad utav mig. Det är bra. Helt betagen, förväntansfull och varm. Och jag kände mig så sexy. Ska du ha? Det var en. Nej, det stod inte. Det är en paket. Ta här. Kom igen. Ja, sätt den. Det är så jävla kört. Det Yeah.
Men jag hade precis duschat. Jävla... Titta. Ja. Ja, men det är lite extrema omständigheter här nu, för alltså, jag måste säga att jag har hittat en annan kärlek än dig här nu som... ja, efter alla åren här nu så att du vet om detta, så att du inte är ledsen eller så. Du får säga att du ska gifta dig. Det var ju. Ja. Men lever livet, var fan är du någonstans? Ja, jag är nere i Degeberga i Skåne. I Degeberga i Skåne? Ja, visst. Ja, men var fan bor du nu då? Jag bor i Degeberga i Skåne. Det är du bor där? Ja, det är en liten håla här nere. Är du uppe från Läsebo fortfarande? Växjö? Mm. Ja. Ja, visst. Ja, vi ska inte ens stå ju. Ja, ja. Nej, men jag... Det är ju allvarligt. Vem umgås du med? Varför finns det för att ringa? Nej, det finns ju lite folk omkring mig. Kanske någon Kristoffer Östergren kanske. Och någon Daniel Törkis som tyckte det var kul att det så ringer där igen. Oh, tack! Ja, det var ju faktiskt jätteroligt. Ja, det var det. Det var rätt kul faktiskt. Ja. Ja, ja. Hur är det med familjen? Det är jättebra med dem. Ja, det är ingen som är kvar i Älvsbro, eller? Nej, alla har flyttat härifrån. De bor uppe i... Just det, Grena. Varför gör han åt dig? Har han också flyttat till? Det kan man undra vad han gör här nere. Han är... Han bor uppe hos... han bor i Växjö faktiskt. Nej. Jo. Så nej. Så du får ringa han och... Ja, nu kan vi ju bli. Nej, men han bor faktiskt. Ja. Jaha, nu får du komma hit och fixa lite så vi får ses igen. Ja. Det här var jävligt kul. Ja. Ja, Jonas! Dra fram förhuden igen. Vi hade lite sån... jag ska gifta mig här ju. Så hade vi... hade jag lite grejer om oss att ringa här ju. Jag ska gifta dig? Ja. Gud vad roligt. Ja, visst. Han heter Håkan. Så... ringa mig? Absolut. Nej. Det tar jag som en komplimang. Ja, det får jag. Det var ju ett tag sedan. Han heter Håkan. Ja, jag har aldrig någon som säger det. Han blev bara kul faktiskt. Ja, men vad fan, när du kommer, du måste ju hälsa på. Jävlar. Yeah.
Every night in my dreams, I see you, I feel you. Oh, I know you. Go on. Between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Tune in, Jonas.